lab also. Yeah. And then find the time when I was clear. Exactly. Vem är coach? Är det han? Nej, den är han. Jaså? Ja. Samir. Och den andra. De är liknande samma som nästan. Men är det rätt? Men är det rätt? Ja, det är rätt. Det är rätt, det är han. Ja. Ja. Okay, move, okay.